Frida hittat hjortron. Vi befinner oss i Vålådalen, eller ovanför Vålådalen nu. På väg upp på Ottfjällstoppen. Som är där uppe. Vi går in och kollar på en av de tidigare vloggarna från första vintern. Så kan man se när vi var där på vintern. Men nu är vi här på sommaren. Mm. Inte jag och Frida då. Hon var inte med den vintern. Det var Stärngänget och Viktor Asking. Men nu är Frida här. På väg upp. För att citera min far. Man kan inte vara bättre än här. Precis. Nej, det har faktiskt ett svårslaget. Ren. Tror du då blir lite människovana ändå? Ja, lite grann tror jag. Ja. Mäktigt. Ja, det är fint faktiskt. Fint med lite sevärdheter på väg upp på nästa topp. Vi har varit på en ortfjällstopp, nu ska vi upp på nästa. Som är där. God väg. Hej då renen. Där är en topp. Där är en topp. Vi tar oss i den då. Ja. Jag sitter fast där. Ja, det här var inte fiskam heller. Nej. Jag får se på fjället. Så blir det vaffelbuffé. Ja, det här är min tredje som firar jag som är med lite grann där. Och den fjärde. Det är dubbellaggar i våffeljärnet. Det kändes som slöseri med våffeljärnsplats att inte grädda två. Så det blev att jag gräddade faktiskt två stycken. Men som betalt för också. Så det här blir en fin avslutning på en fin fjälltur. Faktiskt. Mycket bra. Mm. Vi har fått mitt favoritställe. Typ. Alltså, vi har fått ett nytt favoritställe. Mm. Nej, det är favoritställe. Ja, men det är första gången på sommaren. Ja. Jag tror. Jag tror inte du har varit här innan på sommaren. Nu ska jag trycka de här och sen ska vi tillbaka till Östersund. Efter en väl använd ledig dag. Exakt. Kväll. Jag är ute på rullskidbanan och kör distans som eftermiddagspass här. Och det är på väg in ett litet regnväder här. Lyckligtvis ska in på gymmet nu. Så jag slipper nog det. Så det är skönt. Hur som helst.
Jag tänkte bara lägga en sekund och diskutera hur förbannat snygga mina rullskidor blev. Blåa, fräscha stängskärmar. Oerhört läckert. Det går inte att säga något annat. Nej, men... med en vanlig skruvmejsel bytte jag från svarta till blåa. Blåa hamnade, eller de svarta hamnade på ett annat par. Jag saknade stängskärmar fram. Fick jag bli böt fram. Men nog snackat om stängskärmar. Nu ska vi in och avsluta den här dagen som började med älghusintervaller för övrigt. Med lite gym. Då var vi färdigtränade för idag. Då återstår egentligen bara middag. Sen är det nog till sängs tror jag. Vart en hård dag. Med intervaller i morse idag. 4 timmar faktiskt bara. Inte sport. Och så klassisk distans och gym på det då. Så det får räcka för idag. Stänger lördagen. Och hoppas att söndagen blir en bra söndag. God natt. Baguette Bob. Det är så att min granne Mr. Persson fyllde år här för... Vad är det nu? Ja, 2 dagar sedan. Och han inte gör det till dess. Men tänk igenom en liten baguette här som får han och Sam och Josefin få njuta av här i Monbitt i tanken. Det är söndag för övrigt ska jag säga också. Det är ju lite det sista som hände den här veckan nu. Jag körde bort på förmiddagen, träning klassiskt och så krosspass 3 timmar på eftermiddagen. Men nu är det brödbak. Och ja. Det får vara färdigt nu. Så nu sätter vi det här på jäsning. Helt enkelt. Så där. Det blir en fin frukost för grannar imorgon, förhoppningsvis. Jag tänkte gå ner med dig imorgon bitti. Så tar vi det därifrån helt enkelt. Hur som helst, det blir det sista som sker den här veckan. Nu ska jag borsta tänderna. Nej, först ska jag smaka på det här faktiskt. Spara en liten baguette med också. Nu ska jag smaka på det. Borsta tänderna. Sen ska jag sova. Så vi säger så. God natt.